Det är en liten låt som har en historia, och den historien är att jag har varit deltidsbrandman, och det här är en lätt förfalskning utav deltidsbrandmannens vedermödor. Och som grädde på moset så har Leif på trummen här varit brandchef. Den här, eftersom jag är så vansinnigt rolig, så innehåller den här låten en väldig massa skojigheter. Och till exempel skämt utav typen, det börjar så här: jag är deltidsbrandman, jag har en låg skorna på. Och sen är det så här hela tiden. Vem har skrivit texten till den här låten? Jag tryckte på textmaskinen, det var inga problem alls. Kan sergeant Gunilla vara vänlig och köra brandbilen ur port nummer 6? Jag älskar alla djupen. Bara en taget. Tack.